Du lyssnar på ett nytt avsnitt av Pass och Pesetas podcast med Robin Friberg och Monsieur August Rydell här, va? Välkommen. Hej, tack, hej. Fan, spännande avsnitt vi har framför oss. Verkligen. Vi kör en trumvirvel och kickar igång där, va? Det gör vi. Bam! Pesetas podcast. All right, hej och varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Passo Pesetas podcast. Välkommen till alla nya lyssnare och tack för alla återkommande lyssnare. Lät det som att jag inte menar det där? Nej, det lät som att du var osäker på vad du skulle säga. Ja, men det var jag. Jag försöker säga att jag uppskattar verkligen att folk lyssnar på den här podden. Ja, nej, det gör vi alla. För det gör jag utan att vara ironisk faktiskt. Mm, ja. Idag så har vi besök av en av mina favoritpodcast faktiskt. Yes. Och det är även också ett återbesök. För att om sanningen ska fram så har vi påbörjat den här podden en gång tidigare. Ja. Idag så vill vi välkomna varmt till podden Pontus Gustafsson, a.k.a. Gatuslang podcast. Tjena. Hej Pontus. Trevligt att vara här. Välkommen till Passo Pesetas podcast. Tackar, tackar. Hur läget? Det är bara fint alltså. Det är en härlig cocktail här som står. Ja. Inte bara en cocktail utan just att det är en drink, en bärs och ett glas vatten som står framför mig. Ja, precis. Och det här lite rödaktiga som jag har i glaset, vet du vad det är? Mm. Jag vet ju vad det är faktiskt. Ja. Det är Cosmopolitan. Explorer, egna Cosmopolitan. Finns färdigblandad. Du kanske skulle vilja läsa här baksidan. Kan vi säga hej, kan vi få höra så hej och välkommen till Gatuslang? Vilken typ av röst? Gatuslang-rösten. Explorer Cocktail. Jag kanske mer ska jag ha den. Liksom, ja, den är... Någon typ av liksom, lite fokuserad. Det är väldigt behaglig. Cosmopolitan härstammar från 1980-talets stimmiga barscen i New York. Och har sedan dess serverats av bartenders över hela världen. Explorer Cosmopolitan är en färdigblandad cocktail med klassisk bas av vodka, tranbärsjuice, limejuice och citruslikör. Servera den kyld i ett martiniglas. Ja, för fan, det är en applåd, va? Vilken presentation av Explorers egna Cosmopolitan av Dr. Gatuslang. Ja, det där var riktigt fakturadressen sen. Professionellt. De kommer snoren där till någon riktig reklam sen. Men de här är schyssta, det är alltså så här Cosmopolitan är en typ en PET-flaska. De är jättelätta att bära, plus man kan panta dem så att man får lite cash tillbaks. Du nämnde det innan här att den är rätt stark. Alltså, den är typ 25%, man känner det. Ja, alltså, det var inte en sån här, vad heter det? När man går på ett lyxigare ställe och de blandar bort den. Jag skulle säga så här. Smaken helt. Jag skulle säga precis. Så här att det här tycker jag smakar som en bra Cosmopolitan. Om jag får sagt faktiskt, jag är ändå en man som har varit med i branschen, va. Och jag har ju smakat en och annan Cosmopolitan. Så här ska den faktiskt smaka, tycker jag. Men nu är den din var säkert rätt utspädd med lite vatten från isen, för jag tycker att när man hade ganska mycket is och den fick lite vatten i sig, då var den mycket godare. Ja. Alltså den är ju lättdrucken helt klart. Absolut. Pontus, du är ju liksom en hiphop-konnoisseur av rang, tänker jag. Så att den här Explorer Cosmopolitan, hur många hiphop-poäng får den liksom? I vilket hiphop-sammanhang skulle den vara? Om Explorer Cosmopolitan var en hiphop-genre, subgenre, vilken skulle det vara då? Alltså det jag tänkte på direkt var ju att jag tänker att Biggie eller jag har druckit en annan Cosmopolitan. Eller i alla fall borde han ha rappat om det. Det är ju liksom New York. Så det måste ju vara någon rappare eller någon artist eller grupp från New York. Cosmos måste vara ett rätt skönt ord att rimma på också.
Exakt. Cosmopolitan. Men ja, så att det borde väl vara någon såklart som har lite, som är lite välbärgad liksom. I'm hanging around the corner with my bros. Det är inget för rugged cats. My hoes drinking cosmos. But I ain't. Because I'm a man. I'm biggie. Nej, du har en Prips, jag har en Prips blå här också. För att väga. Så för att göra, ha lilla Sverige med Prips, på kartan. Lite så Borås ölmage. Ja, men om heter och sen det precis halvfulla glaset vatten. Från en thai shop. Ja, precis. Om Cosmopolitan Explorer är biggie, Prips blå på burken där, det är typ pet. När mitt sjätte sinne släpps. Och det här glas med vatten, det är typ promo, the long distance runner. Apropå promo, fan, du hade ju med dig två presenter till mig och Agge. Mm, precis. Den första gästen som har med dig presenter till oss. Är det så? Ja, jag tror okay. Det är fan jävligt. Tusen tack. Det vi har varsågod. Fått. Du kanske vill presentera själv vad det vi har fått. Vad har jag, ja, vad får du i din hand? Det jag har fått är två skivor som jag kunde relatera till er podd. Dels är det en tidigare gäst, Thomas Gunnarsson, Okej. Rappade under namnet Buck, var också medlem i The Narcs, som senare blev The Narcissists. Så det är hans platta, så jag tänkte, han har ju varit med i en podd, så är klart ni ska ha den. Även känns som, för de som upptäckte honom via den här podden, så är det alltså då Sveriges snyggaste rappare. Just det, som man kallar sig när han rappar. Exakt, han har så många alias den mannen. Alltså. Shoot in Okej alltså. Verkligen. Också varit med i min podd Gateslang om man vill höra. Riktigt spännande avsnitt när han var med i Gateslang. Dubbelavsnitt till och med. Han har en av mina favorithistorier som kan jag rekommendera, som handlar om när han bland annat spränger ett par bajamajer på Roskilde. Men den får ni höra om ni lyssnar på hans Gateslang. Den ska jag gå in och lyssna på ASAP på jobbet imorgon. Men den andra skivan var Promo, Standard Bearer. Det är ju alltså en platta som har med resande att göra, och det är att han spelat in hela den här skivan på Jamaica. Jamrock. Och det finns också en DVD med här, så man kan få se hur det går till när den här plattan spelas in och åker omkring där. Den här skivan, först och främst, Bucks skiva här, Back to Square One, skitsnygg formgivning. Jag tror att det är Ikaros som har formgivning, eller Mander eller Ikaros va? Det kan nog vara Mander faktiskt på den här, tror jag. Nu ska vi se. Ja, det är Mander, ja. Precis. Mander, MPF represent. Som även har gjort min Gateslang-logotyp. Just det. Ja, shoot till Mander och hela MPF alltså. Men sen promo-omslaget också jävligt snyggt. Det är väl InGraphics alltså? Nej, det här var någon annan, tror jag. För InGraphics är fan en av mina absoluta favoritformgivare. Ja, det är överlägset topp ett i Sverige skulle jag säga. Och, speciellt till mängden också och vilken hög kvalitet allt har varit. Ja, men tack för gåvorna. Det här är fan, vi uppskattar när vi får gåvor av våra gäster. Det är alltid skitsätt. Vi har ju bara nämnt det förbi farten. Gateslang podcast. Vad är Gateslang podcast? Ja, det är en podd som jag driver och har drivit i snart 7 år. Och det är en podd som fokuserar på svenska hiphop-profiler. Det kan vara från olika element eller det kan vara från branschen eller sådär som man arbetar. Så får man komma och berätta sin livshistoria i mitt kök. Sitter vi och snackar i 2-3 timmar, ganska långa avsnitt, men väldigt intressanta. Ja, du gör djupdykningar. Alltså, du gör verkligen enorma djupdykningar. Du har en kronologisk liksom. En ganska kronologisk ordning, och så gör vi djupdyk i de olika släppen genom åren och personens karriär. Och du har ju gjort, alltså, jag älskar din podd. Alltså din podd, hela ditt sätt hur du byggde upp Gateslang har ju varit extremt stor inspiration för mig när det kommer till att podcast överlag. Men också så tycker jag att det är jävligt kvalitativa grejer du gör. Du gör ju ett fantastiskt bra jobb. Så att det är en av de bästa podcasten som vi har i Sverige. Den senaste säsongen som du har haft av Gateslang, den är wicked. Du har hur feta gäster som helst. Ja, den är jag faktiskt väldigt nöjd med. Det är berätta ju vilka gäster som har du haft med. Får vi några axplock? Ja, alltså det är ju ungefär 8 avsnitt per säsong då. I den här säsongen har jag haft en liten blandad skara. Jag ska faktiskt plocka upp luren här. Så du har också frångått dina gamla regler lite grann på den här säsongen. Ja, precis. Den här med att du tänker att man ska ha varit aktiv inom scenen i 10 år för att få med. Ja. Det var en bra regel att skrota, tycker jag. Det var det kanske. Men vi får för se. Vem hade du med som bröt liksom, gjorde regler? Ros var det. Så jag hade med cool brud alltså, som alla borde checka in. Ja, verkligen. Jag säger bara det. Om hon lyssnar på avsnittet,
Hon är hedersgäst i podden. Hon får jättegärna vara med alltså. Kul. Ja, hon har säkert hon har säkert gjort många grymma resor kan jag tänka mig. Shout out även till producenten von Hartmann. Jävla talang alltså. Verkligen. En av de absolut bästa trap-producenterna i Sverige. Och han kan ju massa olika stilar också. Så det är spännande att se vad han kommer med. Men ja, Ison från Ison och Fille har jag haft med den här säsongen. Afasi, Herbert Munkhammar nu då. Mac Beats, Rose som vi sa, Ivory, Finesse och så massa här då, som avslutade säsongen. Och jävligt fet lineup, men man måste ändå säga en av de mest exklusivaste är väl kanske att du faktiskt... Du har fan fått mästerproducenten Massa att snacka. Ja, jag lyckades. Är du den enda som har lyckats få honom att prata i en intervju, eller? Ja, i alla fall den här typen av längd. Han är ju inte så talförd vanligtvis, och det var väldigt kul att han kände att han ville komma och snacka. Du berättade att du fick lite respons ifrån nära och kära till Massa efter att avsnitten hade släppt. För del 1 och del 2 har släppts nu, eller hur? Båda delarna är ute. Ja, just det här med att vad har jag aldrig hört Massa prata så mycket hela mitt liv. Hur lyckades du? Så att, nej, det var ju skitkul att han ville öppna upp och berätta. Han är ju verkligen en av de absolut viktigaste hiphop-producenterna och en av de viktigaste hiphop-profilerna någonsin i svensk hiphop. Så att, att inte han får berätta sin story hade ju bara varit deprimerande för honom. Och vart ska man hitta din podd någonstans? Du kan gå in på gatuslang.se helt enkelt. Och det finns ju på iTunes och var man lyssnar på poddar. Tyvärr inte Spotify på grund av rättighetsskäl till musik och sådär, men förhoppningsvis i framtiden. Cool, cool, cool. Vi ska ta och hoppa in i det som du är mest aktuellt med just nu. Du har ett event som kommer upp den 17 augusti på Kraken i Stockholm. Exakt. Svinfett event. Vi har tagit hit lite rappare från UK. Verb T och Mistro bland annat. Confucius MCs. Riktigt feta rappare från England som kommer att göra sina första Sverige-gig. Plus ett helt gäng svenska MCs, Prop Dylan, Gatuslam med vänner kommer vara där, DC, Grimsta som man kallar sig, Alpis och DJ, så det kommer vara massa feta DJs och producenter och i huset helt enkelt. Jag såg att bland annat Polaris ska vara spelad på. Ja. Ja, men exakt. Polaris och Dynamitklubben. Mm, precis, ja. Och sen så är det ju så att alla pengar som dras in, det här är ett projekt, gå till ett projekt i Nepal och där gäller det att bygga vattenledningar för att hjälpa bergsbyar att få vatten. Så det är det som hela det här projektet Pipeline går till och som drivs av The Bemiri Foundation av en kille från Skottland som jag känner som heter Ian. Så du menar att om man går på det här eventet ser den här line-upen av jävligt feta brittiska och svenska rapartister, massa feta DJs och bara man kan typ supa skallen av sig och man gör det här i man får jättegärna dricka massa sprit så att så att det uppmuntras för det här kommer gå till gott syfte. Ja, exakt. Sprit precis, blir precis. Vatten. Fan vad fett. Och vi vill ju från Pass och Pesetas podcast tycker ju dels att det här är en skitfett event som man verkligen ska gå på. Och vi tycker att så pass många möjligt ska gå dit. Vi vill absolut att våra lyssnare ska gå dit. Så vi ska ha en vi kommer ha en tävling, eller hur Öge? Mm. Det ska bli kul. Förra tävlingen var ju en stor succé får man säga. Ja. Tusen tack till alla som var med och tävlade förra gången när vi gjorde ett samarbete med podcasten Andra sidan spåret. Mm-hmm. Shoot till dem alltså. Tyngsta graffpodden around town alltså. Mm. Tävlingen kommer gå till som så. Den 29/7, måndag den 29/7 som det här avsnittet släpps så finns reglerna på en Instagram. Och det man kan vinna det är alltså 2 gratisbiljetter till det här eventet då, Pipeline, som är på Kraken i Stockholm. Mm. Yes. Svinfett. Alltså. Pass och Pesetas podcast tillsammans med Gatuslang. Och vinner man inte tävligen så går man ju och köper en biljett och kommer dit ändå. Exakt. För att det här är en exklusiv grej. Alltså, som, blir det så att det går bra på det här eventet så kommer vi försöka ta hit massa grymma rappare från England som är av samma kaliber. Och det här projektet i Nepal, kan man se, finns det liksom YouTube eller någonting man kan liksom kika på? Vad ja, det här är Instagram, projekt? Instagram. Foundation. Ja, där finns lite filmer och där de berättar vad de gör,
där borta helt enkelt. Grym grej. Välgörenhet tillsammans med musik och stök. Ja. Bra jävla perfekt kombo alltså. Ja. Det känns som att det har försvunnit lite. Ja. Det var mycket så stödfester för grejer när jag växte upp med hiphop, men det känns som att det har försvunnit. Man har ju mycket. Sett x antal Loop Troop spelningar på typ Café 44. Fan, jag slank ju ner den här cocktailen. Ja, fan du, den här den var... Det var ju som att hiva i sig 3 glas vin här på 10 minuter. Liksom. Sweet, sweet. Jag tänkte så här. Du ska få vara med och spela snabba, korta, a.k.a. korta frågor, halvlånga svar. Pontus Gustafsson, ja, a.k.a. Gatuslang, är du redo för snabba, korta? Ja, jag är redo. Vet du hur reglerna går till? Ja, du får gärna dra dem. Snabba, korta, a.k.a. korta frågor, halvlånga svar. Reglerna går till på följande sätt. August kommer ge dig 2 stycken alternativ. De här, och du ska svara utifrån ett resande perspektiv. Då. Och av de här 2 alternativen kommer vi djupdyka i lite grann i ett av de svaren som du ger och fråga varför du valde dem. Och så snackar vi kring det. Känns det bra? Det låter kanon. Alltså. Då kickar vi igång. August Rudell, hit it! Flyg eller tåg? Tåg, säger jag. Varför? Jag gillar tåg. Jag hade, som Stig Helmer, jag gillar tåg. Jag är som Trainspotter. Nej, det är jag faktiskt inte. Men det hade man ju om man hade det rest mycket. Det hade varit kul om det hade varit en hippopoäng. Det var därför du valde tåg. Men jag älskar jag. Men jag har ju åkt världens snabbaste tåg. Så att det, här med, det måste man ändå respektera. Är det i Japan? Shanghai. Ja, det har kommit ett nytt i Japan nu som tror jag ska säga 700-800 km i timmen. Fatta writers poäng och få måla ett sånt tåg. Ja, men då hinner du ju inte se målningen. Du bara... Tju. Ja. Fan. Ja. Behöver man någon sån här phantom-kamera för att kunna ta bilder på sitt rum? Nej. Ja, men som sagt, ja, men tåg är min spontana känsla. Jag har åkt mycket tåg fram och tillbaka i Sverige. Det vore nice, man kan sitta och jobba eller man kan se en film och sådär samtidigt. Samtidigt som att vissa platser måste man ju ta sig via flyg. Men när flyttade du till Stockholm då? Fan, du är inte från Stockholm från början. Jag är från Göteborg, vet du. Guldheden, när man slipar bort. Men du har bott på Guldheden, eller? Ja, jag är från Guldheden. Född i Annedala. Det är bara några 100 meter där till gränsen. Jag har knullat på Guldheden. Ingen lägenhet där. Knullheden alltså. Ja, mitt exföräldrar hade en lägenhet där. Hon flyttade från Varberg till Göteborg. Så då passar man på att köra lite klassiskt. Ja, stort alltså. Ja, det kan jag också co-signa på att jag har gjort. Så att, Fan, vi är nästan buksvåga. Gatuslang och 50% av pass och precis podcast. Man kan höra dig stöna än idag där om man lyssnar riktigt noga när det är tyst natt. Ja. Men det finns en legendarisk korvkiosk där i närheten som har typ jättemycket veganska utbud innan de andra korvkioskarna. Jag undrar om du inte rör ihop det med någon. Alltså. Men det finns ett ställe som heter Harvest Burger där man har lagt en annan nattburgare 04:30 i några. Schysst att det ändå finns något som är öppet 04:30. Det är jag blir mest förvånad över. Jag tror att de typ kan ha haft öppet dygnet runt. Nej, jävligt kontinentalt. Det är ju schysst. Alltså. Ja, det var det. Och Café Tintin också. Ett café i stan som har öppet dygnet runt. Det är schysst. Bästa like. Konsertlokalen i Göteborg då? Vilken är det? Traditionellt sett gillar jag ju Pustervik mycket. Pustervik, men, ja. Men alltså, det finns många lagom så stora... Arenan Sticky Fingers som Musikens hus tycker jag också är bra scener. Jag är skitnyfiken på ifall vi har några lyssnare från Göteborg. Jag tycker att de ska göra en shoutout på vår Insta om ni är från Göteborg. Att passa på Sedas podcast. Fortsätt med snabba korta, förlåt. Hotell eller hostel? Hotell. All day, every day. Eller? Alltså, har du... Nej, alltså jag är verkligen ingen boendesnobb, men... Varför inte ha hotelllyxen om man har möjlighet och har råd med det? Och, ja. Vilket är det finaste hotellet du bott på? Jag bodde på ett 5-stjärnigt ställe, Buenos Aires, som var riktigt farligt. Alltså. Där det var en bastu med panoramaglas på 38:e våningen eller någonting. Med en rooftop pool. Liksom. Mycket hiphop-videopoäng där alltså. Ja. Om man hade ljusat upp det där och gjort det lite fräschare kanske ändå. Men det var svinmäktigt alltså, att kunna sitta där uppe på kvällen. Så kolla på solnedgången. Shit, mäktigt. Fan vad nice. Mm. Street food eller lyxrestaurang? Street food. I alla fall när det kommer till resande. Just man kommer närmare kulturen eller liksom närmare hjärtat på något sätt. I en kultur genom att äta street food.
Jag håller helt med där faktiskt. Ja, det finns en grym streetfood-serie som ligger uppe på Netflix nu som heter, jag tror bara den heter Streetfood. Riktigt fett när de är i Vietnam. Alltså, den är alltså, du vet, jag satt, Here we go again. Jag snart är semestern över, då är jag tillbaka i Vietnam-mode. Alltså. Ja, jag fick gåshud på vissa när de berättade. De har så, såna, det är alltså, de följer en snabbmatskock som har jobbat på samma ställe liksom 50-60 år varje dag, som haft en dags semester om året. Bara stått där och bara kämpat och bara, det här är min fucking passion. Och så har de fått så här en stjärna i Michelin-guiden, fast de står bara och flippar eller någonting och gör det liksom bästa lokala streetfooden i hela landet. Det är det där jag snackar om. Liksom. Alltså folk som ändå gör saker och ting för överlevnad och gör det med passion och gör det med talang. Alltså det där tycker jag är det vackraste som finns. Ja, men alltså deras arbetsmoral och hur fina människor de verkar vara och hur mycket skit de har gått igenom också. Och ändå är liksom... Ja, det där är liksom... The struggle is real. Real. Ja, och jätte... Maten är ju som man bara... Uff. Mm. Jag vet vad du menar, men känner du till... Är du ett fan av Anthony Bourdain kanske? Nej, tror jag inte det. Han hade såhär resematprogram på typ First Travel Channel, sen CNN. Han tog livet av sig förra året. Men det borde verkligen kolla in hans program, det är fett nice. Det är väldigt mycket också såhär in i lite mer annorlunda kulturella grejer. Om man åker till Indien så åker han inte till Taj Mahal liksom, utan det är ju mycket mer intressanta grejer liksom. Även om samtidigt... Taj Mahal hade varit oerhört intressant, jag hade gärna åkt dit alltså. Jo men alltså så här, han tar inte det mest obvious på varje ställe liksom. Agge tycker inte Taj Mahal är så mycket att se. Jag har bott i Indien och varit där många gånger, men jag har inte varit där än. För att de säger att det är den vidrigaste staden i Indien som Taj Mahal är vid, Agra. Så nej, fan, inget sug på att dra dit, men nej. Tips bara. Anthony Bourdain. Programmet No Reservation heter ena programserien och den andra kommer jag inte ihåg. Men bra snubbe. Tips, se på den när han är i Lissabon. Alla tipsen han kom med i det avsnittet försökte jag besöka när jag var i Lissabon. Vad är den godaste streetfooden du har ätit förresten? Alltså nu, färskt i minnet har jag när jag var i Brighton här bara för 2 veckor sedan. Ja, ah, du är ny hemkommen från en resa. Ja, exakt. Cool. En sväng över till England, kollat läget lite i hiphop-scenen där, druckit en och annan pints, käkat, offrat min mitt vegetariana, ja. Och käkat fish and chips. Vilka var det? Var det enda de serverade på den restaurangen som vi var. All right. Var den god i alla fall? Om den var god. Och så var det sån varm, alltså kokta grönärtor som liksom mosade med kryddor. Så det var liksom mer en puré, ärtpuré. Mashed peas. Ja, liksom. Mashed peas. Eller kanske brukar vara det mer ofta i England. Jag fick för mig att det var... Alltså, originalrätten ska vara med liksom mosade ärtor. Ja, det ska vara det. Peas till. Men de var bra på det också. Jag vet inte om de har lite citron. Man kan ha lite citron på. Ja, precis. Alltså, syran från citronen bryter ner paneringen. Det feta i paneringen är jävligt gott. Alltså, för syra hackar fett, brukar man snacka. Inom. Det här låter skittöntigt jag säger, men det är sant. Ja, det var bara därför. Men jag tänkte så här, vilka var du i UK med? Jag var där med några vänner då, som också håller på med musik och rappar. Då. En kille är en producent som heter Duncan, och rappare som heter Martin Samora och rappare som heter Blizzak. Martin Samora från Blizzak. MMD, eller? Exakt, Make My Day. Så vi var där. Det var där att hälsa på han Ian då, som driver det här Pipeline-projektet som kommer 17 augusti som vi pratade om tidigare i podden. Så vi var där, kollade läget, hängde. Det var en jättefin stad alltså. Kan jag verkligen rekommendera folk som bara har vägarna förbi. Och det var ju superenkelt att ta sig från London. Det tog liksom fet bild om man kollar på din Insta. Är det vid någon Brighton Pier? Ja, de har en pier med ett kasino och ett nöjesfält. Och sen kan man ju bada där. Det är ju ingen sandstrand utan det är sten. Det är stenstrand då. Ja, men fet stad. Det är du som är från västkusten liksom. Ja, exakt. Jag gillar klippor helt badar klart. Badar du när du var där eller? Nej, tyvärr gjorde vi inte det. De andra var för badkruka. Jag vill inte hålla på... Kanske inte är så cool. Det är kanske inte är så coolt när man är rappare och bada. Alltså, alla coola rappare bada. Finns ju någon skön paparazzi-bild där Jay-Z har ölmage bland annat. Som man har sett. Så till och med Jay-Z badar en hel del. Fan, till och med Jay-Z gillar att ta en Pripps blå då och då. Ja, säkert. Alkohol eller cannabis? Oj då, i vilket sammanhang då? Vi säger när du
okej. Okay. Lyssna på en fet tolva. Du sitter på beachen. Kolla på solnedgången. Vad har du helst? En kall bärs eller alltså, en spliff? Måste man välja? Jag vet, det är taskigt. Det är ganska bra kombination. Jag förstår. På, men det är den bästa typ. Nej, det är omöjligt att välja. Det är omöjligt att välja. Ja. Ja, jag förstår det där. Det är som att välja. Det är som att, den här, det finns någon film där det är någon mamma som ska som måste offra ett av sina två barn, som måste välja ett av sina barn som ska dö. Mm. Och hon måste säga den personen. Ja, jag kommer inte ihåg vad den hette, men riktigt jävla obehagligt filosofiskt dilemma om man måste ta livet av en av sina två barn. Taxi eller kollektivtrafik? Kollektivtrafik. Säger jag där. Du gillar, brukar du försöka upp, alltså, ta dig typ till flygplatsen eller därifrån med kollektivtrafik när du kommer någonstans? Det kan ju vara hopplöst. Ibland vill man ju bara så här, alltså så här, lite är man ju snål och det handlar ju om ekonomi såklart, att det är billigare med kollektivtrafik. Mm. Hade man kunnat åka taxi jämnt så. Men samtidigt är jag lite av en miljöivrare när det kommer till att göra världen till en bättre plats där, så att då är kollektivtrafiken. Nu, därför måste jag säga det av miljöskäl. Vilket transportmedel är mest hiphop? Ja, du nämnde ju graffiti här tidigare, så att då måste man ju säga kollektivtrafiken, tunnelbanan. Du nämnde bland annat också Jay-Z, och jag tänker lite mer, har man cash så har man råd att åka Uber. Det är alltså väl typ en Escalade eller Tuben liksom. Ja, men jag tror att är man Jay-Z så fuckar man inte med en taxi. Då har man sin egna privata chaufför. På tal om transportmedel och rappare, på vägen hit så vad heter det, skrev vi i chatten som vi har inför det här poddavsnittet att jag såg Aki på en Voi över Skanstullsbron. Det var en jävla syn alltså. Ja, jag ser det framför mig. Det ser vackert ut. Alltså. Ja, Aki har ju också varit med i din podd. Ja, definitivt. Jävligt bra avsnitt, för där får man höra väldigt mycket om Akis alltså väldigt stora bredd av musik. Verkligen. Och det är jättebra avsnitt som man ska kolla. Ja, och det jag tycker är bra med honom är också att han inte har någon filter, utan han bara berättar. Ställer man en fråga så är han öppen och ärlig och svarar på frågan och säger vad han tycker och tänker om saker och ting. Och sen koppling till en av de tidiga frågorna är snabba korta där. Alltså Labyrint och Aki, de var ju väldigt tidiga med hela sin den här normaliseringskampanjen, eller så hashtag normaliseringskampanjen, och de har ju varit väldigt förespråkare för de botaniska grödorna liksom. Robin gav sitt eget svar där precis till den snabba korta frågan. Men de har en fet låt som heter Kampanjlåten, som handlar just om att man ska legalisera cannabis, som är fet, där de samplar den här gamla den här som var som intro till ett barnprogram. Ja, just på SVT. Bok. Ja, den är typ från 70-talet från början. Exakt. Var det med Beppe Wolgers? Troligt. Ja, det kan det nog ha varit. Alltså. Mannen som gjorde Baloos röst i Djungelboken. Hey Marcel, om jag röker en spliff i mitt glas, snälla. Yo, labba babba, bygger piper och hasha konstruktivt. Kallas brorsan, ger mig ashra på kompispris. Känns som jag ramlat i grytan som Obelix. Kicka knappt, fixa snabbt, mixa koll på bans blips. Värsta rotar Addy, ge söndag wee-wee. Norra berullar skurre samtliga röksam. Poolen eller playan? Playan, alla dagar alltså. Helt klart. Gillar du att bada? Ja, alltid. Jag har badat nu varannan dag här. 4 dagar i rad i alla fall. Och det ska ju bli värmebölja här, så det lär ju fortsätta varenda dag. Jag tror jag ska gå ner och käka frukost faktiskt och bada imorgon bitti. Fan vad fint. Typ vilken är den finaste stranden du varit på? Har du något riktigt bra strandminne? Uff. Alltså jag är ju från västkusten, så att jag är ju mer av en bergskille, klippor, alltså så här riktigt härliga klippor med perfekt lutning som är uppvärmda. Alltså man bränner sig inte lika mycket som på sand, alltså om man är. Men samtidigt, om jag ska säga, alltså jag har varit på en av de feta beachen då, alltså Filippinerna hade jättehärliga stränder, men det är så här mellanmörk sand kan man säga. Det är inte den här liksom jätteljusa, men jag tycker inte det behöver vara det. Du är mer säkert vulkansand liksom, som lite som mörkare. Ja, så det var det på Kanarierna som jag var tidigare i år. Mm. Då är det ju svart på vissa delar av liksom stranden.
Det är jävligt ball också, men jag tror så här riktigt vit sand, då är mer eller mindre bara typ så här krossad korall liksom, som har blivit superfint. Så jävla skönt fötterna när man har så här slitna arbetarfötter och bara får gå i den här mjuka sanden som nästan masserar varenda fotsteg man tar. Ja. Jag kan gilla när solen har legat på ganska ordentligt. Jag gillar när saker och ting är så här riktigt riktigt brännhet, så att det nästan är olidligt, alltså nästan lite smärta och gå i sån sand. När det är nästan för varmt, det kan jag tycka är rätt skönt. Lite så här, det är du som gillar att diska i så här storkök och plocka metallrikar som är lite för varma. Jo, men jag gör alltså, och även helt diskrummet på restauranger och krogar. Jag tycker fortfarande att det är, jag älskar det, mitt jobb jag har nu, men alltså, disken kommer för alltid ha ett stort hjärta. Men jag gillar att ta hand om diska. Jag gillar att ta när det är lite för varmt. Porslin som är lite för varmt, tycker jag är skönt på händerna. Och duscha riktigt jävla varmt så att det nästan kokar. Det tycker jag är asskönt. Man ser som en kräfta efteråt. Du ser lite skeptisk ut. Nej, alltså grejen är så här, jag gillar att duscha varmt, men jag avslutar alltid med det kallaste som går och bara blästa mig själv med kallt för att typ så här en cold ending alltså. Jo, men för att klarar man det typ så här, på morgonen ta en iskall dusch. Ja, men då pallar man fan gå till jobbet sen. Då och då så händer det, inte alltid ofta, men vi är ungefär uppe i typ 60-ish avsnitt nu. Och då och då kommer det ett sånt här jävla klockrent citat från dig. Ja, det är inte ens jag, det är inte ens min idé. Det var någon som sa det till mig någon gång. Bara så här, min kompis tar en kall dusch varje morgon för att han säger att det. Min morsa brukar hålla på sådär med mig när jag var liten, för att min story då var James Bond. Och hon sa att han alltid tog en iskall dusch varje morgon. Så då vill jag ju vara som James Bond. Jag försökte göra det lite, men jag är fortfarande så här, jag har lite svårt för såna där. Apropå James Bond, du har en EP ute. Jag var på väg att säga det, men det hade lätt bara flika in, men det hade lätt så sinnessjukt. Vad är kopplingen där då? Till James Bond. Är för att mitt senaste mix-EP heter Bögrapparnas James Bond. Och vad heter du, vilket artistnamn går under? MFS, eller MFS att hassla brukar jag kalla mig. Vart hittar man musiken? Det finns på Spotify och SoundCloud om man söker bara på Martin Fredrik Stefan, vet du, MFS och så That Hustler, som stavas på engelska kan man säga. Cool. Mm. Kolla in den alltså. Ja. Eller kontakta dig om man vill köpa ett fysiskt ex. Så är det. Mixtapet finns bara fysiskt än så länge på CD faktiskt. Jag har lite sådana, jag bockar av lite olika så, saker man måste ha gjort i sin karriär, och det var ju på släppa på CD. Så att det, fast det var ju 10 år, 15 år för sent, men... Det kommer i alla fall. Riktigt snyggt omslag, och det står i min skivsamling också. Mm. Så vi slänger upp den på Passo Pesetas Insta också. Får man är sugen på att köpa ett X av ditt mixtape. Yes. All right då. Men vad fan... Bungee jump eller spa. Och med det menar jag typ så här adrenalin eller liksom bara chillaxa och ta det rålugnt. Liksom. Alltså jag hade ju tagit... spa. Så jag hade inte tackat nej till ett spa ikväll. Det är så. Ja, nej. Men sen gillar jag att göra lite utmanande grejer kanske. Vilken platta skulle du vilja lyssna på om du hade spa? Liksom? Vilken rapplatta eller hiphopplatta tänker du på? Så det är ju sådana här, lite mer softare låt, J Dilla hållet i produktionen. Slum Village kanske, eller Mos Def, Common. Den typen. Jag skulle kunna tänka mig spa till typ instrumentaler, Super Psy eller någonting. Flyphonic. Det funkar bra. Det finns en grupp som heter Jazz Liberators, tror jag de heter också, som är feta. Ja. Madly Blue Note. Ja, den är schysst alltså. Mm. Den har definitivt funkat. Men alltså vi har två till frågor här egentligen som är så här special för dig. Mm-ha. Som gäst. Men vi kör dem också, tänker jag. East Coast eller West Coast? Svår fråga eftersom jag gillar båda. Jag gillar hela USA och hela Sverige geografiskt. Men jag är ju traditionellt en östkustsnubbe. Även om jag är från västkusten. Så att, men ja, jag vill inte vara fördömande mot någon kust. Sköna vibes båda två. Men jag är fucking mer med New York än LA. Ja. Boom bap eller trap? Boom bap, svarar jag. Du är inte så mycket för den nya trap-stilen, eller? Jo, alltså jag gillar jättemycket trap. Men jag tycker väl kanske att
textmässigt är det ganska ointressant. Och det är oftast väldigt mörk trap också som görs. Vad är det som du tycker är ointressant med texterna? De snackar ganska mycket om samma grejer och det är inte så jätteavancerade rap-tekniker. Men är inte det en del av hela trappen då? Att det ändå ska vara en viss tematik? Jo, men då är det roligare att lyssna på rap som handlar om alla möjliga grejer liksom. Ja, men det är intressant, för att alltså, just hiphopen som musikgenre börjar bli så pass stor så att subgenrerna i sig börjar nästan bli egna genrer. Liksom. Alltså trappen är ju nästan vad många idag, många ungdomar, om vi snackar som ungdomar, som unga tonåringar, då, vad de refererar till som hiphop är ju trap. Ja. Alltså, när de får höra typ gangstar, så de tycker ju typ att det låter som dansband nästan. Men det låter, alltså, hiphop har ju alltid varit brett, alltså, om du tittar historiskt sett. Det är ingen som tycker att så här, jag vet inte, The Next Episode med Dr. Dre låter som The Sugar Hill Gang, Rapper's Delight. Nej, alltså, det är liksom gang, alltså, Rapper's Delight har typ nästan blivit, nu har ju det nästan blivit så här, så här ska det verkligen låta. För att det är liksom, vi är så långt ifrån det idag. Ja, ja. Det är liksom Necro och Wacka Flacka Flame har inte jättemånga gemensamma punkter kanske. Eller så har de det, vem vet. Men är trap och boom bap de enda två musikgenrerna där de liksom beskriver hur beatet låter? Eller förstår jag vad jag menar? Boom bap och trap. Men trap handlar ju om att det säljs droger, alltså trap houses. Så det är ju det som den genren sitter fast på. Jag inte håller nog ändå med liknande, just att namnet på den specifika subgenren ändå, jag håller nog med ändå. Den beskriver liksom soundet också. Ja, trap är ju ett visst tempo eller ett typ av trummor. Ja, precis. Dels, men sen också som du säger, att det ska vara inom en viss tematik. Och just att det är... Det är ändå flummigt att man har börjat kategorisera det så på något sätt, så här, att inom just tematiken och inte mer så här, soundmässigt. Ja, exakt. Fast det gjorde man i och för sig med gangsterrap innan det liksom också. Det måste handla om gangstershit. Liksom. Mm. Då var det inte så mycket om soundet. Jag tycker det finns ju en apropå rap och svensk musik, en av dem som du har haft med i din podd, Ivory. Tycker jag är en jag kategoriserar honom som en svensk trap-artist. Jag tycker han är en av Sveriges absolut främsta artister överlag. Alltså, jag är riktigt grym. Men det var också en bra avsnitt av din podd som jag tycker man ska lyssna på. Ivory är grym alltså. Och han vet ju vad rap handlar om och vad hiphop handlar om. Så att, och det hörs ju i hans musik också. Så att, big up till Ivory och allt han gör. Då tar vi nog och nu är ordet ditt, Pontus Gustafsson, a.k.a. Gatuslang. Vad är det för något? Om du bara berättar, du har två berättelser du ska berätta. Ja, det var väl det som var uppdraget, va? Så får vi se om de håller i rätten, de här historierna. jag tror att du måste vara den som har tagit ett avsnitt i Pass och Presetas podcast med största allvar, och det uppskattas. Är det du, så? Ja, men du är alltid, liksom, du är alltid, när man jobbar med dig, det är alltid så här, du är alltid förberedd, i ordning och reda. Du är en trygg person att jobba med. Liksom. Fast den här gången så var jag ganska oförberedd. Nu har jag liksom, hade jag varit förberedd så hade jag antecknat, haft lite stödanteckningar eller gått tillbaka lite. Jag tänkte att jag borde gå tillbaka och kolla mina Facebook-bilder och lite sådana där grejer. Men det var så krångligt. Jag hittade inte mina gamla bilder. Nej, men, och så här, ta reda på lite namn och årtal kanske. Så där. Men jag kan höfta lite. Det är trots allt. Det är ingen som kommer fakta kolla det här. Är jag säker på. Ska vi åka österut? Ska vi börja i Jordanien? Det är kul liksom, när Gatuslang ska starta det här med liksom resor. Det blir liksom som så här, på spåret lite grann med dig. Det är liksom, du är lite grann som podcastens Fredrik Lindström. Hiphop Sveriges Fredrik Lindström och Christian Lok. 10 poäng. Vart är vi på väg? Men du hörde ju bara hans Cosmopolitan read där innan. Den var ju för fan helt så amazing. 8 poäng, dressinen. All right, en 8 Explorer Cosmopolitan. Nej, men jag går in på www.sistaminuten.se. Året är typ 2012, tror jag. Och innan dess har jag gått ut och frågat på Facebook om fan är det inte någon som vill haka på. Jag är mellan två jobb här och liksom behöver komma ut och röra på mig lite. Så hittar jag svinnajsa biljetter för 3 och 9 tror jag de kostar. Solfaktor.se hade.
här billiga biljetter till Jordan. Han var ju vanlig värsta reklam. Så det punkt. Men det är så det jobbar här, Explorer Cocktail. Ja, men vad fan, de får ju det här shout out till Langen som styr upp det här. Mm. Det här är Solfaktor. Är vi beepar den Solfaktor alltså. Jag tycker att det låter som en hemsida som inte finns längre. Rest in peace Solfaktor. Det låter som Suntree. Ja, exakt. Nej, men så då var det en polare som skrev till mig på Facebook. Vi bokade de här biljetterna via sista minuten / Solfaktor. 3-9, femstjärnigt hotell i Aqaba. Tur och retur, ja. Femstjärnigt hotell med frukost, 8 dagar. Jävlar alltså. Så vi åkte ner. Vi hade väl egentligen inte så stora förväntningar. Liksom. Vad hände här nere? Men det kan hända en hel del feta grejer i Jordanien, definitivt. Alltså. Hur långt det tog det att flyga ner dit? Alltså, nu kommer jag faktiskt inte ihåg, men det är inte så långt. Alltså. Kunde man flyga direkt? Eller var ni tvungna att byta någonstans? Ja, nej, vi flög direkt. Minst är det som i alla fall. Det låter ju skitnice. Ja, och det är ju också helt fantastiskt för det ligger just Aqaba ligger ju mot kusten, mot Röda havet. Ja, ah, okej. Okay. Eller säger jag rätt nu? Är det Arabiska viken eller något sånt? Det är väl Aqaba eller? Jag vet faktiskt inte. Faktiskt jävligt. Kolla ni på mig? Ja, men inte. Jag vet som att jag hade haft svaret. Nej, men... Jag vet faktiskt inte. Om det är något jag är dålig på inom geografi så är det faktiskt typ såhär Centralasien och den där. Ja, nej, men det heter Aqaba, kuststaden här i södra Jordanien. Då. Och jättefin dykning också där. Kan jag verkligen rekommendera om jag gillar att dyka. Men det som jag tyckte var mäktigast där var vi hookade upp med en skön kille, Rickard. Som är på en svensk kille på hotellet. En sån riktig sån äventyrare. Han hade valt bungee-jump på den här, för spa. Den här Rickard då? Är det den här sköna äventyrarsnubben? Ja, det är den här sköna killen. Men det finns ju två... Killen som kan dricka en flaska vodka och ändå vakna upp och bränna av en motorväg i 12 timmar. Då, liksom. Shout out till Rickard i alla fall. Rickard, så har vi träffat på ett femstjärnigt hotell. Eller som jag träffar på ett femstjärnigt hotell i Jordanien. Och han hade den här stora idén om att... vi måste ta oss härifrån. Vi kan inte sitta kvar här i den här hålan. Liksom. Vi ska ut i öknen. Så vi kollar upp ett ställe som heter Wadi Rum. Som är ett ökenlandskap. 7 mil rätt ut i öknen mot Saudiarabien till från Jordanien. Och det ska ju vara ett av de vackraste, häftigaste landskapen på jorden. Liksom marsstilen. Liksom. Visste du om det här när du åkte dit? Jag hade ju googlat och läst lite om det, men jag kunde jag fattade inte riktigt vad liksom vidden av det här området, för det är ju då stora klippformationer som har sparats ute i den här öknen av på flera hundra meter som är från vattnet som har det är berg som är sand typ. Ja, men exakt. Så det är fantastiska klätterberg. Det är av liksom högsta klass. Så det finns ju mycket så här klätterleder och sånt där ute. Man kan klättra. Det låter hur vackert som helst. Ja, och där så vi hyrde en bil, drog ut i öknen, hoppade av, träffade en kille, en beduin som är från det här folket då, som bor i den här byn ute i öknen. Han mötte upp oss, vi hoppar på mitt i natten på en fet jeep där och bara bränner liksom 2 timmar eller någonting liksom rätt ut i öknen med den där, sitter och skumpar där bak och bara, vad är vi på väg, bara, vilket jävla äventyr. Så han sa, var är vi på väg? Vart är vi på väg? Så han är på svenska, han kan ingenting, helt plötsligt bara. Nej, vi ställer ju den frågan till oss själva. Vad fan är vi på, vad fan har vi gjort? Så här, vi skulle ha legat kvar vid poolen och våran buffé där. Liksom. Vill inte till ISIS träningsläger? Exakt. Det var du som sa det. Rasisten här. Poddrasisten. Nej, men i alla fall så körde vi ut med den här jeepen. Då, och där har de ju byggt ett riktigt nice camp. Vi kommer ut till det här tältområdet här. I Jordanien, de har ju liksom, det är någon typ av vattentoalett också, så att det är ändå liksom så att turister ska kunna hänga där. Det var turistanpassat för... Ja, exakt. Men vi var där under lågsäsong, så det var bara vi på hela stället. Det kanske ändå var ganska utsatt situation om man ska tänka hotbilden, men kanske också väldigt intressant och utvecklande i situationen också. Ja, men de var ju hur sköna som helst. Det känner man direkt. Att det här är liksom, det var liksom snubbar i vår ålder också. Mm. Som vi kunde liksom skämta och snacka. Och vi visste att vi skulle hänga med de här i 3 dagar och rida på deras
kameler och hänga i den här öknen liksom och käka deras mat. Deras mat. Ah, shit vad nice. Ja, berätta, vad käkar ni? De lagade mat till er då? Eller? Ja, jag antar, nu vet jag inte om det bara är upplevelsen eller om det var på grund av att det var så gott liksom, som man fick äta. Men vi fick ju dels, när vi kom dit, då var det ju som de dukar upp liksom en stor tallrik. Man sitter 8 pers och äter med händerna uppdelade i olika fack. Liksom. En sån metall, stor metalltallrik som man får på indiska restauranger. Typ som en sån tallrik. Liksom. Ja, men exakt. Då var det bara kycklingfiléer som låg på en bädd av ris med sås. Liksom, som man äter. Och det var, grillade över öppen eld då? Typ, eller? Ja, såklart. Och liksom, allt är ju ekologiskt. De har ju sina egna djur och liksom allt är lokalodlat. Men när ni käkade, ni käkade säkert vid olika tidpunkter, men minns du när det blev liksom, när det började bli mörkt? Alltså, för det finns ju inget, i och med att du är ute i öknen, eller du sa vattentoaletter, men fast det är elektriskt. Nej, minst, det var liksom ingenting. Det var som liksom den klaraste stjärnhimmeln jag har sett i hela mitt liv. Så vi var ju uppe där första morgonen, så satte vi tiden. Så då gick vi upp när det var liksom helt kolsvart och vi klättrade upp på något högt jävla berg och när solen, för att vi ville se soluppgången då, och när vi hade, när vi liksom, när solen började gå upp, så märkte vi att bara shit, vi har liksom klättrat på de här sjuka bergen helt onödan. Man kunde bara gå rakt fram och liksom så här, det var liksom så här, jag hade typ offrat våra liv alltså, du vet, så här, jag har aldrig varit, det var, höll på att skita på mig, du vet, klättra. Oh shit. Fick du några bilder på det? Du såg inte det humoristiska i det då kanske? Det är svårt att se det humoristiska. Nej, men det var ju verkligen så här, vi fick dra varandra upp från klippavsatser och sånt liksom. Och det var ju något ställe där det var liksom, där de hade gjort så här hål för händerna, då var man tvungen att liksom hänga över, och så var det liksom 3 meter ner och så var det liksom vatten, så vatten pöl liksom. Ja. Här, liksom. Ja, ja, men ni kom upp i alla fall. Alltså, ja. Det där är en sån här klassisk jävla filmgrej. När de har gjort så där, så bara ser de att det är typ en väg som går bredvid. Ja. Sådana riktiga... Alltså, där kan man verkligen sätta punchline. Ja, alltså. Men vad kan man förvänta sig när man var en ökenamatör? Det var liksom första gången jag var... Jag har ju bara legat på beachen liksom, på Kanarieöarna typ. Liksom. Ja, det är den närmsta öken jag har kommit. Fan, ni måste ju skratta lite åt det då ändå. Ja. Men det gjorde det då. Beskriv vad ni såg. Vad såg dina... Liksom, ögon. Ja, men det man fick göra där ute var ju dels att rida på kameler, men också klättra i berg, hoppa. De tog oss till en av de fetaste sanddynarna i det här området, där man får hoppa på, från sanddyner. Så man liksom springer. Vadå, hur funkar det? Ja, men man, alltså, vem är det som ringer? Det är min pappa. Ja. Pappa Gatuslang. Ja, han är väl också en reseräv? Han är en riktig jävla globetrotter. Gör en liten parentes om Pappa Gatuslang. Alltså, han berättade bland annat idag att han har varit på... Oh, nu kommer, han är sån siffer, du vet, han kan alla årtal och allting. Men han har ju koll på hur många flygplatser han har varit på. Jag tror att han har varit på 176 flygplatser, min pappa. Pappa Gatuslang har varit på 176 flygplatser? Ja. Kan vara fel med någon upp och ner där, men runt 170 någonting flygplatser. Han har liksom koll på alla VIP-lounger och i vilken ordning han har varit i. Alltså, det är på den nivån. Det här är ju skitspännande. Så han håller kanske... på. Han hade ju en grej att han skulle köra alla, att han skulle vara först i alla världsdelar, alla kontinenter. Så han har besökt alla världens kontinenter, inklusive Antarktis. Som jag kollade lite biljetter på idag faktiskt. 115 lax var den billigaste jag kunde hitta. Men då är det tre veckor på båt. Liksom. Så att det är 21 dagar eller något sånt där på en båt. Man åker från Eldslandet. Men fan, det här låter ju lite flippa. Kanske någon gång i framtiden så kanske vi kan ha både Gatuslang junior och Gatuslang senior. Jag sa faktiskt det här tidigare, att min farsa hade nog levererat. Och han har ju väldigt annorlunda liksom, perspektiv. Han är ju inte kille som... går ut och letar fina restauranger eller kanske sitter bara på några hak och snackar med, dricker pints och snackar med sköna Manchester United-fans. Liksom. Utan han är ju liksom kulturskolad in i benmärgen, verkligen. Och är ju kulturpolitiker också. Spännande. Vad kul att han ringde då. Ja. Då får vi se framöver kanske. Ja, kan nog berätta någon story från Galapagos eller från... Vad heter han? Sven Andersson. Tjo till Sven Andersson då. Yes. All right, men vi vart var vi innan han ringde? Var vi i Jordan? Vi hoppade på sanddyner. Ja, vi hoppade på sanddyner, men de körde ut den. Man fick välja liksom. Det fanns
säg att det var 10-12 olika spots, så var det så här, vad vill ni göra imorgon? Det var liksom helt så här fritt så här. Ja, men vill ni hoppa på sanddyner, vill ni klättra i berg, vill ni äta mat på, här vid den här solnedgången, eller liksom vad vill ni göra? Så vi valde ju hoppa sanddyner, alltså. Vem vill inte hoppa i sanddyner? Då är det liksom, ja, jättestora sanddyner som man kan ta fart och liksom hoppa några meter och liksom landa. Helt enkelt, det är en riktigt mjuk, god sand. Ja, men så som man tänker sig. Fan, det där skulle man kunna ha som frågan i korta, snabba korta istället. Hoppa sanddyna eller spa. För det där låter ju riktigt maxat. Alltså. Att hoppa sand. Jag förstår inte ens hur det ser ut. Jag har aldrig sett det här. Jag ska försöka hitta. Jag tror att jag kan ha haft en sån profilbild till och med på Facebook. Eller de här bilderna. Men är det också sen att man liksom rullar ner för resten av sanddynan? Man hoppar ut för den, ja, och ser, ja, det som en nedförsbacke sen. Man kan ju surfa på de här sanddynorna. Ja, okej, okej. Jag har sett det, folk, eller jag har sett det på, man kunde göra det i Peru, men jag gjorde det aldrig, men det ser fett ut, alltså, så här. Ja, jag tror att man kan göra det någonstans i Europa också. Jag tror att det är en del kompisar som har gjort det, de andra sätt. Ja, men fet grej i alla fall. Så det var en av grejerna. Sen var det också så här ett högt berg med en så här avsats som är ganska smal, där man går över. Där gillar liksom folk stå, typ han Rickard som gillar att hoppa bungyjump. Han ställde sig där och hoppa medan jag liksom kröp över liggandes. Liksom. Men liksom den här typen av resa, du kände dig liksom aldrig sådär, kände du någonsin någon hotbild, kände du rädd, kände du osäker på något? Nej. Du kände dig helt trygg hela tiden. De var skitsköna, de här jättesnälla människor, och vi snackade liksom om allt. Vad hette, var det men de bolaget du bokade via, det var de som styrde upp hela det här? Alltså, nej, det här bokade vi på plats bara och snackade med honom via, för Rickard hade en smartphone. Vad hette det? Jag kommer faktiskt inte ihåg vilken app det var, men det var en ganska vanlig typ Lonely Planet app liksom, där man kan hitta olika aktiviteter och göra, och så kan man kontakta folk direkt via den appen på något sätt. Fett. Ja, så det var så vi hittade, och så tyckte vi att det lät så mäktigt och bilderna var så fantastiska. Så, men det var definitivt en av de coolaste upplevelserna, och jag tänkte så här, hit vill jag komma tillbaka någon gång i mitt liv, kanske bjuda, och gärna bjuda med polare, kanske av liksom min 40-årsfest där eller någonting, vet. Om man blir rik, bjuda ner alla i öknen och liksom köra sitt race där nere. Nej, det räcker med att åka vid lågsäsongen uppenbarligen. Det var ju då man kunde hantera också. Det var typ 8 plusgrader på nätterna, men det är kanske 25, uppåt 25 på dagarna. Shit. Och var där ute i 40 grader värme är inget kul alltså. Det var perfekt värme där. När vi var där i januari, tror jag var där. Anledningen till att det blir så kallt i öknen är ju för att det är inga moln där, så värmen försvinner bara ut sen i atmosfären, medan ställen där det är molnigt så hålls den ändå inne typ. Så det är därför det kan vara såna sjuka temperaturskillnader, alltså att det är så här 40 på dagen och sen kanske 5 eller 10 på... Jag tror det kan gå ner till 0 grader till och med, ja, på natten i vissa områden. Det är fan helt sjukt. Mm. Coolt, fan, det här var riktigt maxat. Här har du en bild där jag hoppar på. Du visar mig en bild på, där jag hoppar på Jesus. På liksom. Ja, eller det är här, du alltså på bilden? Det är jag när jag hoppar på en sanddyna här i Jordanien. Nu kan jag se. Ooh. Ja, så att Jordanien kan jag verkligen rekommendera. God det mat. Det där är ett klockrent skivomslag. Fattar du det där på LB? Det ser ut som en Pink Floyd-skiva typ. Ja, men det är ju skitmaxat. Ja, men det är så feta färger av sanden också. Alltså den här stenen. Fan, som har liksom malts ner. Det här var ballt alltså. Det där ser nästan photoshoppat ut. Jag tror inte det är något filter faktiskt. Alltså, på den här. #nofilter. #nofilter. Yes, it is. Men jag tror att de spelade in typ så här Mad Max-filmen. Och jag tror att de har spelat in mycket Indiana Jones i Jordanien. Typ, och Lawrence of Arabia också. Lawrence of Arabia. Som var någon som fick massa Oscars-nomineringar och Oscars-statuetter, tror jag. Precis, fast det är en vit snubbe som spelar Lawrence of Arabia, tror jag. Vilket är lite sjukt nu, ja. Men... Det, 1962 kom den, ja. Jävlar. Ja, men då var det ju okej för en vit kille att vara Lawrence. Jag står här också att British Film Institute placerar den på tredje plats på sin lista över de 100 bästa brittiska filmerna genom tiderna. Men otrolig miljö att vara i överhuvudtaget. Bara, det var så stunning och så vackert. Man ville bara promenera omkring där och barfota i sanden. Och det är synd att det är så jobbigt att gå i sand. Alltså man blir ju väldigt trött när det är så mjuk sand.
Typ när man går på stranden och man går i den mjuka sanden, jävlar vilken det är en benworkout alltså. Fan, vi fick ju punka på bilen där ute i öknen också. Oh, nej. Då, han som körde den här bilen, alltså en riktig hardcore motherfucker. Han hade ingen sån här, du vet, som man liksom pumpar upp däcket, vad kallas en sån? En domkraft. Domkraft, ja. Han hade ingen domkraft, utan han grävde med händerna. Va? Och tryckte in så här, och vi fick hjälpa till att lyfta där bak. Va? Och så tryckte han in stenar under hjulet. Okyligt alltså. Tills, liksom hela, tills han hade lagt en hel hög av stenar. Och då var det uppenbarligen inte första gången han gjort det. Nej, visste säkert, vad han skulle göra. Alltså. Alltså. Ja, ja, nej, det var så här bara shit. Oh, shit. Att han löste det. Vi var liksom, fuck, nu är vi fast här i... mot saudarabiska gränser. Alltså, vi är fucked. Vem fan glider förbi här med ett reservdäck? Liksom? Ja. Nej, för det var ingen mot, det var också, det var ingen mottagning med mobiltelefoner och sånt. Nej, shit. Men, fan. Så det är ju skönt om man vill komma bort från teknik och hela sociala mediehetsen och komma och dra ut till sånt där ställe några dagar. Men slaggade ni i tält när ni var där ute? Alltså som, ja. Som, men så här seriöst uppbyggda tält, ja. Så permanenta liksom, vad ska jag säga. Precis, så att det var, de var ju permanenta och med riktigt tjocka täcken och så här, så man ska klara, som ska klara upp till nollgradigt. Mm, det var ju 8 plus eller någonting på nätterna. Ja, jävlar alltså. Fett nice alltså. Mm. Det är schysst när man ändå, när man ändå kan vara bekväm fast man bor extremt spartanskt. Om man ska säga. Ja, det är så här, det är ju sjukt basic, men man är ändå bara så här, men jag har allt jag är klar och jag sover bra och så. Jag minns inte att vi hade några duschar och sånt, men det kan vi haft, men jag tror inte att vi hade det. Du brukar inte spela så mycket roll heller. Nej, liksom, alltså i ett sånt läge så skiter man lite i hygien. Man går inte omkring och tänker att man luktar illa under armarna när man är liksom 3 mil, 4 mil rätt ut i en öken. Liksom. Nej, precis, man går och kollar på allt ballt shit som är där. Du kommer inte haffa någon där ändå. Alltså. Det skulle nästan vara onaturligt om man hade liksom en frisk doft av kokosmjölk och aloe vera under armarna ute i en sån situation. Liksom. Ja, du hade ju säkert att med dig sån här Wettex trasig citrus. Jag tror nästan. Alltså. Jag hade nog gjort det. Ja. Jag hade nog gjort det faktiskt. Det är för det de grejerna, nu du har berättat om det. En av de grejerna jag tänkt på, det är lite grann, hur tvättar man händerna? För jag måste ha den jävla handspriten alltså. Ja, men det är bara att ta med dig en handsprit då. Men det kommer ju ta slut. Så fort jag tar i någonting så måste jag tvätta händerna. Det är bara en enliterspump, tar du med. Ja, men man får bara ha med sig de här små genom tullen. Men du köper ju en där såklart. Det är inte som att det inte finns handsprit i Jordanien. De hade till och med att man kunde köpa sprit och bärs där på ett ställe. Och så såg man jordanierna smyga in där och smuggla ut en efter en. Vet. Det var faktiskt precis det jag tänkte fråga. Bara, hur var det med alkoholen där? Man får inte dricka alkohol utan de har en butik för turister. Men folk går ju dit ändå. Så, så jag är alltid sån, ta seden dit man kommer, det tänker jag alltid. I princip. Men det är sunt, tror jag. Det är sunt. Att man hakar på. Ja, det är också. Nej, inte vad fan som helst. Jo, men det är ju det du säger. Det är precis det du sitter och säger. Jag tänker man ska ta... Du är så här... Sitter, ja, men det är så här, ja, men du sitter där jätte... Så här, jätte så här, ja, men så, lite öppensinnat svensk. Man tar seden dit man kommer. Ja, men... Om de slänger upp en så här en stor jävla platta med hasch där. Ja, sen du börjar röka allt. Om du säger, nej, men jag gör väl som de gör då. Ja, man ska röka så här mycket på en dag. Det skulle ja, men det kommer man ju aldrig kunna klara. Men är det, det är problemet. Nej, men är det så är det någon typ av kultur, åker du till Somalia och de med tugga katter, då är det klart så här man jag kan, skulle ja, men alltså, det är klart man kan känna sig testa så. Eller åka till England och det är scones och te, då är det som gäller, va? Eller scones och te från katt från katt i Somalia till att käka scones och med marmelad med Paddington i England liksom. Det är kanske inte riktigt den kopplingen som man gör till England där. Det är nej. Liksom, nej, men vilken är liksom the UK drug då? Den största ketat. Är England eller? Ketamin är väl jävligt stort alltså, där borta tror jag. Det tror jag. Är nog, det är väl. Alltså även om det finns någon drog jag associerar mer med britter än keta. Alltså det är väl framförallt bärs och kokain jag tänker på. Ja, jag tänker på pint utan skum och mefedron vet jag var stort som satan där förut. Ja, det kopplar det. Inte jag alltså till. Sen är det såklart opium. Vi glömmer väl aldrig opiumkriget på 1850-talet i Kina. Yeah. Jag växte upp med Tintin så att I'm down with that shit. Apropå det där seden dit man kommer, men typ käkade
när vi käkade hund i Vietnam, det här har jag berättat om tidigare, då efter eller medan så drack vi massa bara så här, ja men hembränd jävla vietnamesisk sprit, ingen aning om vad den var gjord av. Och sen efter, alltså det, jag är relativt säker på att det inte var weed vi rökte, men vi rökte någonting ur en stor jävla pipa som jag tror det var någon typ av tobak, alltså. Men det var som en så här, ett stort bamburör med en liten kopp på, som man fick såna jävla hits av den där tobaken. Och alltså jag vart, alltså typ som att jag, men typ som att jag rökte 3 cig på ett bloss, så nikotin hög liksom efter ett bloss. Vad fan? Så att jag var tvungen att bara efter typ säga, maten typ eller? Ja, exakt, efter maten. Men fan vilka trevliga värdar. Ja, de var supertrevliga, men det är sjukt liksom bara så här att det är jag trodde inte att det fanns annan tobak. Eller att det fanns liksom att det var inte vanlig tobak liksom. Det var, nej, så sjukt annorlunda, men får ta reda på. Fråga dem, ja, vi kan inte svara på det. Nej, vi jag vet inte det. Men alltså så här, jag vet att det finns annorlunda tobakssorter. Apropå resor, jag spanar in min telefon här nu. Det ska man inte göra, man ska vara 100% fokuserad. Men vi har ju både jag och jag kan inte höra. Nej då. Välkommen så var till Passa Musikas podcast. Jag är en av de som, ibland kan göra i alla fall flera saker samtidigt. Men vi har ju så här, både jag och vänner och jag och släktingar, nu från min mamma senaste, vi har den här gissa var-leken, oavsett om man är utomlands. Alltså att man håller käft om att man ska åka någonstans. Och sen så drar man bara en bild och så bara, var är jag någonstans? Kickar ni aldrig den? Det kan väl liksom vara, det kan vara allt från liksom, nu är jag i Bergianska trädgården i Solna, eller liksom, nu är jag det måste inte vara i Paris. Nej, det måste inte vara utomlands. Det kan vara en spot. I Stockholm, då kör man ju liksom regionalt i Stockholm. Det kan man inte göra med folk i Malmö som inte har koll. Liksom. Men sen, och sen så kan man, du vet. Så här. Men den börjar vi köra på våran Insta. Den var skitkul. Vi kommer börja leka gissa var med våra följare på Insta. Ja, geografisk plats helt enkelt. Vi kommer tagga dig i den också så att du ska få från och med nu. Liksom. Ja, jag kan göra en gissa var. Rolig liten aktivitet på våran Insta. Ja, den är kul. Ja. Den har inte jag hört talas om förut. Du har inte gjort det? Alltså. Nej, jag gillar ju sådana. Det är typ så här, inte riktigt en bil. Men jag är van med så här billekar också. Du vet. Man kör de här vet, registreringsskyltslekarna. När man ska bilda så långa ord som möjligt med hjälp av bokstäverna i följd på registreringsskyltar. Ja, precis. Det var jävla avancerade regler. Nej. Det är inga snabba, korta regler. Men också det här att man bara droppar en stad till exempel. Och så det som staden slutar på, den bokstaven, måste nästa stad börja på. Okej, jag börjar. Lissabon. Vi ska inte köra det. Så ska jag säga det? Niger. R då alltså. Fan. Men säg den som inte. Vi båda sitter och tänker på när du, vad fan. Jag får panik när du säger. Vänta. Men säg, jag får panik när du inte säger. Det finns ju en. Säg då, det är en som alltid kommer först, ja, på bokstaven R. Ja. Vänta, R. Men lägg av, Rio, säg Rio det då. Rio de Janeiro. Oh, Alex! Han droppar det alltså. Det ska ju vara Rom. Ja, och nu fick du det ord. Det där är ju en solklar första varje gång också. All right, men den här liten. Han sa Oslo eller Ottawa, vad hade jag ju förväntat mig. Vi ska gå vidare med gatuslang travel stories. Ja, var jag klar med Jordanien? Jag vet inte heller. Det är du som äger. Men ni kom helskinnade därifrån. Ni var, hur många dagar var det där? Så ni 5. 3 dagar tror jag var det i varje rum i den här där vi tog oss med bil. Sen var vi också. Vi passade på och drog till Petra då, ett av världens 7 moderna underverk. Också helt episk plats där man liksom, det var liksom alltså man gick och hade gåshud över mänsklighetens historia och bara wow. Vad är det vi håller på med här i Sverige? Det som håller på och harvar. När de har gjort de här feta grejerna liksom, back in the days. Vad fick, minns du vad du fick för typ av insikter om dig själv och din omvärld när du såg de här grejerna? För att något intryck om sig själv får man väl ändå alltid. Ja, men det får alltså att man är väldigt liten som människa, att man är en väldigt liten del av historien och en med perspektivet och tiden som man kan blicka bakåt. Såklart, men det var också så här mäktigt att stå på och känna sig liten med en så jättestort tempel uppe på vad det nu var, 2000 meters höjd någonting, och liksom stå och blicka ut över Kanans land där man har hört bibliska berättelser om när folk i gamla testamentet. Vad har man läst det för dig?
Man har väl hört och läst i böckerna. Man har hört Bibeln. Nej, men jag läste bibelkunskap i gymnasiet bland annat faktiskt. Nej. Jo då. Det är i och för sig lite tungt. Det är alltså typ så här rappare som typ Nas och såna grejer. Där kan där mycket referenser. Men du vet, jag är så pass gammal så att jag hade ju så här att min lågstadielärare läste högt ur Bibeln och så satt man och ritade i en ritbok samtidigt de berättelserna i Bibeln som satt och ritade upp och nedvända korsen. så gammal är jag så att man kan hitta Josef i brunnen där till exempel avmålad av 7-årige Pontus. Så där var jag satt ju så här, satt ju ritade skrev så här Marilyn Manson citat på mina skolböcker och så här. Var så här riktigt såhär skolshooter-aktig grabb. En och annan är med festtag där med lite farliga shades på. Men någonting jag alltid tänker på när jag ser sådana där grejer är också bara så här, shit, det är så jävla ballt det människor kan göra om man bara får ihop tillräckligt många som gör samma, jobbar mot samma grej. Alltså. Ja, det var ju också en cool grej när vi var där vid Petra när vi skulle gå hem på kvällen. Så träffar vi ju en kille, han var ute och red på sin häst. Typ sån skön game man bara gör, du vet, ute i öknen på sin typ Mustang eller whatever. Så han frågade om vi ville äta liksom en klassisk jordansk måltid. Så vi bara, vad är det då? Så här, men vi drar ut i öknen när solen har gått ner och så kör vi en grillning i en grotta som är 2000 år gammal. Oh shit. Typ så vi bara, ja men lätt alltså. Vad finns det ens att tänka på? Även om man dör på kuppen så är det värt det. Ja, exakt. Ja, men det var så jävla scary också. Han körde ju liksom ut på bergen liksom bara rätt ut. Bara skumpa. Men det är också den här så här, det är lite grann så här, om du skulle bli så här, alltså våldtäktsmördad, så är det antagligen en sån situation. Ja, men vad fan, vi var ju 3 pers också. Liksom. Ja, men vad fan gör det när man får käka en grotta? Nej, men jag hade aldrig kanske gjort det där själv, det vet jag inte. Men det var jävligt nice i alla fall. Vi fick först åka hem till hans fru, plocka upp tabulin där hemma. Ah. Så jävla gott. Alltså, persiljan där är ju på next level. Alltså, jag är ju en persiljakille. Ja, jag med. Men alltså, det måste vara smakrik, va? Eller? Verkligen. Alltså, det är soltorkade tomater. Är det mörkare än persiljan? Det är väl tomat och så är det gurka. Ja. Är det inte bara det och persilja? Det är väl citron, syra för någonting, citron. Ja. Gärna lite citronzest för att ge lite. Kanske lite mer salt. Ja. Och sen åkte vi upp och plockade upp en av någon polare till honom som hade slaktat, alltså han hade precis fått en liksom slaktad ekologisk kyckling. Hur vet du att den är, varför säger du att den är ekologisk själv? Men det sa de ju inte där. Nej, men varför presenterar jag förutsätter att den är ekologisk? Alltså, grejen är, ja, men det här är liksom närproducerat. Det här, alltså, han spatserar i trädgården. Ja, men, alltså. Varför säger du att den är ekologisk nu? Men när grejen du är så här, där finns det inte annat än ekologiskt. Men varför säger han då ekologiskt? Ja, för att det smakar det bättre. Ja, men, det är för att liksom ska förstå vilken jävla smak det är. Det är ingen så här där de har pumpat in vatten och kemikalier och skit. Man gör ju större vinst då. Det här var en kyckling som typ bodde. Men det här är så som en kyckling bakgård ska smaka, top of the top. Och så hoppar vi på liksom honom med den här kycklingen då liksom. Den har ju hela vad heter det? Ja, men alla fjädrar, hela fjädringen kvar. Fjädring. Hade de bara choppat huvudet liksom. Ja, exakt. Så när vi kommer ut så börjar han liksom fixa i ordning där. Han kuttar ju upp den magen och allting liksom och lägger alla inälvorna bara direkt på kolen och bara pressar citron direkt på liksom kolen. Oh shit, det är helt sjukt när den doften kommer. Ja, men alltså när det är sådär glödhäck. Det är ingenting man liksom hemma bara. Nej, jag skulle nog katta upp en kyckling och skära upp den. Nej, det hade varit ganska sjukt om du hade haft en kyckling i köket i Jönsberg där. Ja, men det är liksom när man är utomlands, det är helt så här, folk har den relationen till djur. Det är liksom inga konstigheter. Du så hade inte varit i Filippinerna. Nej, Malaysia. Du har inte varit i Malaysia, men du har varit kanske. Men där kunde du se folk liksom konka på en gris, på slaktad gris på ryggen. Jag håller verkligen med. Liksom, alltså, det är så som människor ska leva med den typen av köttet som vi äter. Man ska leva sida vid köttet, för det är då vi har balans. Någotsånär balans i köttkonsumtionen. För som det är just nu så är det ohållbart. Definitivt. Det går inte att äta så jävla mycket kött. Alltså, jag säger inte att man alla ska bli vegetarianer. Jag säger bara att man kan fan inte äta så jävla mycket kött som vi gör. Alltså. Nej, definitivt inte. Alltså. Det är, men sånt här, på det här sättet, det här är ju ett hållbart sätt att äta kött. Ja, och jag åt ju kött på det. Jag gör inte det idag. Men i sådana här sammanhang så
har man ju liksom inget val. Det är det som serveras. Du får antingen får du acceptera det eller så får du skita och käka och vara hungrig och ta igen det. Det finns inte chans efter. Att man gör så i den situationen. Nej, det är ju liksom när han lägger på. För jag skulle ju aldrig, som sagt, bara lägga inälver på en öppen glöd som han gjorde här. Så vi satt ju liksom och käka kycklinghjärtat och kycklinglungor eller vad det nu, och tarmar och allting bara åt med händerna liksom. Men bland de godaste rätterna jag ätit, det var liksom bara citron, saltpeppar, grillat över öppen och lite. Fresh. Det är liksom upp, ja. Det är det som är det viktigaste, tror jag. Mm. Att det är fresh liksom. Ja, men verkligen, och sunt tabu lite det. Mm. Sen är det lite grann så här, människor som lever i såna miljöer och äter på det sättet. Alltså jag menar, vadå? När man träffar dem, de har ju uppenbarligen ätit på det här sättet flera gånger förut, så att det är inget som kommer hända. För att många är nog, jag tror i och för sig inte, en person som är rädd för att äta främmande saker kanske inte ger sig ut på en sån här resa. Det hade varit lite weird kanske. Nej, men då gör man ju en all inclusive resa till det här femstjärniga hotellet som vissa barnfamiljer gjorde där de satt och liksom, men vi kom ju tillbaka dit och berättade vad vi hade varit med om, och man såg ju på föräldrarna att de var liksom stora ögon och har kanske liksom önskat ändå någonstans att få uppleva det här. Men det du säger, det som jag tycker, du har en viktig poäng här, för det som är viktigt tycker jag bland annat när det kommer till det, så det är att man vågar utmana sig själv. Att gå utanför sin comfort zone och liksom försöka uppleva nya saker. Kanske gå till, ja men jag vet inte, nu har inte jag varit i Brasilien. Agge, du har varit i Brasilien. Ja. Ja, men kanske dåligt exempel att gå liksom på en typ en baile funk fest i en favela, men ändå så här, någonstans försöka närma sig den typen av folklig kultur på något sätt. Kanske en fest som man kanske åtminstone kan vara på som turist. Alltså jag tror att det ger jävligt mycket att uppleva nöjeskulturlivet av när man är utom, eller matkulturen eller, ja, liksom, ja, verkligen utmana sig hela tiden, ja, med sina resor och ta det till nästa steg och inte alltid bara, ja, vi åker till Ullared varje år i en månad i juni. Vet, det är så här, ja, det gör det ju bara Sverigedemokraterna. Ullared är ganska nice. Ja, men det är ganska nice. Sen hade jag i och för sig, det hade kunnat vara kul, alltså, jag en pass och besetas special på Ullared liksom. Ja, shit, alltså. Men det jag ska säga, liksom, jag ska till Uganda nu till exempel i november. Som ska bli jättespännande för mig. Det är liksom lite scary bara mellanlanda i Addis Abeba där och ta sig vidare själv och komma ner och liksom ska, det är så mycket sprutor man ska ta innan och det är liksom uppladdning och Addis Abeba i Etiopien eller? Ja, exakt. Precis. Afrikas största eller viktigaste centrala flygplats, tror jag. Ah, okay. Ja, men det känns som att det är mycket flyg som går där igenom. Alltså. Ja, men jag tror det. Mycket fet, vad heter det? Afrobeat och Afrohouse från Uganda. Är det så alltså? Så då kommer det förmodligen vara ett feta klubbar. Ja, definitivt. Alltså, den musikscenen, i alla fall inom den, alltså, den musikgenren, är blomstrar som fan just nu. Ja, jag hoppas jag kommer få uppleva lite av det. Jag ska skicka en låt till dig sen efterhand. Mm. På tal om Addis Ababa och Uganda så kan man ju lyssna på två andra Paso Pesetas avsnitt om det här med Jonas Dillner och Jonathan Cavander. Exakt. Får ni höra mer om det? En snabb liten shameless plug där mitt i. Men, we got it all covered, baby. We got it all covered. Men fan vad fett att dra dit. Har du varit på Afrika? Nej, det är ju, jag har varit på afrikanska kontinenten nu, med att Kanarieöarna ligger på afrikanska kontinenten. Men jag har aldrig varit på det afrikanska fastlandet, om vi ska säga så. Att det är Australien och Afrika och Antarktis är kvar. Så att, AAA. Så snart bara två kvar helt enkelt. Men fett. Ja. Jag har inte heller varit på afrikanska kontinenten. Det är verkligen något jag vill checka av snart, men... Jag är sugen på typ alla länder i Afrika nästan. Alltså, jag har polare Big Up till Alpha Leaf, rappare som är från Mozambique eller har rötter i Mozambique. Släppt för inte så länge sedan, va? Precis, släppt sin platta Vinst här nyligen. Men han har ju rötter i Mozambique. Alltså, jag hade ju inte bangat att haka på där. Nu är det ju knas där eftersom det har varit så mycket naturkatastrofer där. Men den kustremsan är ju inte att leka med, alltså, mot den sidan där. På östsidan av Afrika. Men också liksom. Liksom, om man är som mig, gillar hiphop och ser alla med gambianska rötter, som du nämnde här, i de svenska hiphop-scenen. Och där är ju, där går ju biljetterna för, du kan hitta en biljett för 7-8 dagar för under 4 lax. Vad har vi för gäster du har haft med i podden? Du har ju ändå ett gäng, va? Som ändå har rötter i Gambia.
Jag kommer inte ihåg alla nu och vilka som är exakt, så jag inte säger fel, men jag tror att Näk är väl halvgambian. Marre är precis från Stockholmssyndromet, halvgambian, va? Sen finns det, ja, det finns ett helt gäng. Khalifa är väl, han har ju inte haft som gäst. Ja, Khalifa. Som är stor, men det är ett gäng, jag tror att det är... Shoutout även till DJ Jobs, aka Viking från Major Vibes också. Som också har rötter i Gambia. Men är det med honom du ska dra ner, eller? Ja, troligen så är det med honom som vi kommer åka. Liksom. Han är från Banjul i Gambia. De har startat ett fotbollslag här i Stockholm nu som heter Banjul FC. Som är just för gambianer i Stockholm. Så liksom, man ska kunna träffas på naturlig plats genom att spela fotboll. Och liksom, få kunna ha en sysselsättning, något att liksom göra liksom, och lära känna och få kontakter och så här. För det är liksom, sporten är ju en jävligt universell sätt att, sport och musik är väl en väldigt universell grej att få människor att sammanfogas oavsett vart man är på jorden, tror jag. Verkligen, och musik är ju något som jag alltid försöker plocka upp när jag är utomlands. Jag vet inte hur ni funkar, oavsett om det är klubb eller om det är livespelning. Ja, men jag kommer ihåg, första gången jag var i Barcelona så vet jag, köpte spansk rap liksom, CD-skivor. Ja, jag vet att Indien är... Du har ju varit mycket i Indien, eller hur? Mm. Där är det väldigt svårt att hitta indisk hiphop, har jag hört. För jag har bett polare som har varit där. Och jag är så chockad att en sånt stort land som ändå har så mycket kultur inte liksom skulle ha anammat hiphopen. För Kina hade ju gjort det, till exempel. Även om den var väldigt minimal. Alltså, kinesisk hiphop, det finns just nu som Higher Brothers, som jag lyssnar på, från Chengdu. Riktigt, alltså det är kinesisk trap. Riktigt fet, alltså. Colin singer Made in China. Den är banging, baby. Banging! Men för att relatera till något vi snackade om senare. Jag snackade med Thomas Okej, Gunnarsson om det. För han berättade om när han var i Indien. Då snackade vi om det. Han sa att det är typ en sån här graff och hiphopkulturen. Den har liksom inte... Den har inte tagit fäste så som den gjorde liksom i typ Europa. För oss, där den bara exploderade, utan den nu, jag vet inte vad man sa, det finns väl 10 graffar i Indien eller någonting, men de är i alla fall, de har en liten community liksom, och så här, så jag menar, det finns väl säkert någon typ av hiphop det... eller någonting i den stilen liksom. De har väl egentligen lite så här rap-style i sina så här väldigt dansvänliga disco-aktiga låtar, om man ska säga, på något sätt ändå. Mm. Det finns säkert någon sån här Bollywood hiphop-aktig grej, skulle jag tvivla inte en sekund på. Alltså. Nej, men till och med liksom Yttre Mongoliet gjordes den. SVT gjorde en dokumentär om Yttre Mongoliets hiphop-scen. Svinäkta höll hon här i Mongoliet. Man bara, what? Att det har tagit sig det. Och jag menar, det finns i Grönland har ju sin Nook Posse till exempel, tog hiphop från 90-talet. Så att det har ändå spritt sig hiphopen till alla världens. Vi hade ju med, apropå det kring folk som reser och hiphop, vi ställde ut vårt soundsystem i Rågsved i början av juli. Och då var det några, kära till en annan tidigare gäst som vi hade här i podden, Johan Apel Röstlund. Han gjorde en intervju med dem i tidningen Arbetaren. Ja, men det sydafrikanska hiphop-crewet Sounds of the South i alla fall. Och de tycker man ska kolla upp på Instagram. At Sounds med Z då. S-O-U-N-D Z of the South. Äkta. Det är jag fuckar med Sydafrikas hiphop-scen. Big time alltså. Two Man the Volume. Legend på micken alltså. Grymt. Fett. Ask the secret.